Där är bilen släppfältet i kvällens tionde lopp, V3 avslutningen. Snabb ut mitt i banan nummer 4, Lili de Lune, längre ut nummer 5, Jadevan. 4, Lili de Lune till ledningen med 5, Jadevan på utsidan, där bakom på innerspår 1, Duena Sisu. I andra spår sedan 2, Gubbe Noak som följer som fjärde. Viss körning om ledningen mellan 4, Lili de Lune och 5, Jadevan. Nummer 5, Jadevan, fortsätter i andra spår för att ta över ledningen när vi närmar oss första 500. Nu leder nummer 5, Jadevan, som kommer till halvvarvet på kilometertiden 12,1. Följs rygg av 4, Lili de Lune. Lucka till tredje hästen 1, Duena Sisu. Där snett utvändigt finns nummer 4, Gubbe Noak. Sedan följer efter en lucka nummer 6, Oligretto. Följer sin rygg av 7, Iolit. Avslutar fältet, gör den stora favoriten nummer 3, Sek. I ledningen 5, Jadevan, som strax ska ur den andra svängen, fortsatt framåt först i andra spår, nummer 2, Gubbe Noak. I rygg på ledaren 4, Lili de Lune, tredje invändigt 1, Duena Sisu. Upp till 1000 meter med 5, Jadevan i ledningen, varvar på 16,3. Har 2, Gubbe Noak utvändigt, ryggledaren 4, Lili de Lune, tredje invändigt 1, Duena Sisu, andra utvändigt 6, Oligretto. Tredje utvändigt nummer 7, Iolit. Sladdar, det gör nummer 3, Sek. Som alltjämt är sist i fältet när vi strax ska ut på den sista bort i långsidan. Drygt 800 meter kvar. Med nummer 5, Jadevan i ledningen, har 2, Gubbe Noak snett utvändigt. 2 utvändigt nummer 6, Oligretto. Strax upp mot passeringen 1500 som 3 i andra spår nu till attack i tredje spår nummer 7, Iolit. 1500 meter på kilometertiden 17,2. Med nummer 5, Jadevan i ledningen, bra gående i tredje spår 7, Iolit. Bakifrån försöker också nummer 3, Sek. Men det är nummer 5, Jadevan, som leder med längden när vi har 400 meter kvar. Fram som 2, 7, Iolit. Vida spår provar nu nummer 3, Sek. Men långt fram till de två där framme. Där nummer 5, Jadevan, strax ska inför upplopp med 7, Iolit på utsidan. 5, Jadevan i ledningen med 200 meter kvar. 7, Iolit i andra spår. Bakifrån försöker 3, Sek. Drygt 100 meter kvar, nummer 5, Jadevan leder, 7, Iolit på utsidan, galopp 3, Sek. Peter Ingves är på väg att avsluta den här tävlingskvällen. Han sitter bakom nummer 5, Jadevan. Diskvalificerad nummer 3, Sek. Resultat lopp 10, V3-3, P21 lopp spårtrappa. Här segrade nummer 5, Jadevan, Peter Ingves. 2 blev 7, Iolit, Unni Stensson. 3 nummer 1, Duena Sisu, Malin Asklund. Ordningsföljd 5-7-1. Segrande Jadevan är uppfödd av Sandra och Magnus Lidén, ägd av Ann-Kristin Svarén i Not. Det är också Ann-Kristin Svarén som tränar och Peter Ingves i sulken. Vi hälsar kretsen kring Jadevan. Välkomna till vinnarcirkeln. Det är dags för kvällens sista prisutdelning. Varsågoda. Gratulerar. Tack. Vilken insats Jadevan bjöd på. Ja, det måste man säga. Men hon sa att han aldrig kommit till ledningen, så jag tänkte nu jävlar ska vi köra dit. Då tände hon någonting inom dig. Ja, eller hon sa att han aldrig kommit dit och hon trodde att han skulle vara bäst där. Och det visade hon ju. Hur kändes det under vägen? Ja, det var ju rätt så tufft. Men
kändes bra hela vägen och han svarade ut när de kom tillbaka. Härligt. Mm. Hur skönt att avsluta kvällen med en seger. Absolut, det är ju alltid härligt att få vinna ett lopp. Det är så sällan va? Är det sällan? Jag tycker det. Det blir bättre och bättre nu då? Ja, kanske om det var lite mer lopp. Vi kör 10 till. Ja, precis. Stort grattis. Tack. Peter Ingves kör. Ann-Kristin Svarens. Ja, det vann som avslutar kvällen här på Åbytravet.